Vi ska köra igång här igen i alla fall, och nu är det så att jag har en ny gäst och han heter Olle Fälten. Olle Fälten, säger man, ja, eller hur? Just det. Och vi ska prata framförallt om matpriserna. Och då är det så att vi måste ju komma in lite grann också på ditt tidigare uppdrag som Riksbanks fullmäktige ledamot och val av Riksbankschef och sånt där. Men det är ett sidoämne, men du får presentera dig själv här så förstår folk varför jag tycker det är intressant. Ja, jag har varit småföretagare i databranschen, kan man säga, i större delen av mitt yrkesverksamma liv. Och även engagerat mig i kommunpolitik och sedermera i riksdagen 2014-18. Då jag satt i skatteutskottet och även hade ett uppdrag som ledamot i Riksbanksfullmäktige. Väldigt intressanta saker att syssla med, tycker jag. Och det gjorde sen när jag inte längre kom överens med partiledningen i SD av olika skäl. Jag var partirevisor och de tyckte inte om vissa saker som jag sa. Men när jag slutade riksdagen 2018 så fick jag ett uppdrag som ekonomiskribent på Nya Tider, och det har jag hållit på med sedan dess. Så jag skriver en sida i veckan om ekonomi brett. Jag frågade Vavra vad jag skulle skriva om, så sa han att ja, ekonomi. Mm. Jaha, det betyder ju nästan vad som helst då, så jag, ja, du får välja själv. Det är bra. På den vägen är det. Mm. Och i våras när man såg att matpriser och situationen såg ut att rasa iväg på riktigt med svårigheter för många människor att klara sin ekonomi framöver, så började jag titta lite på matbranschen som sådan, och det resulterade sen i att jag har skrivit 4 artiklar om det här med matproduktionen och handel och sådant. Så att det är väl, höll jag på att säga, anledningen till att vi sitter här kanske. Ja, en viktig anledning, och ditt kunnande på det här området är ju då fördjupad med tiden som du har jobbat också på Nya Tider. Men jo, Nya Tider har ju varit också duktiga på att följa just den här krisen långt innan det blev en kris. Absolut. Och har då på olika sätt tydliggjort vad vi är på väg mot. Nu skriver du senast här att priserna ser ut att kunna gå ner lite grann, eller i alla fall att produktionen blev bättre eller ser ut att bli bättre än vad man trodde senast. Är det så att säga löst nu på det viset att matpriserna kommer gå ner, eller hur ser du på det? Vad är din prognos? Ja, visst, priserna sjunker 30% imorgon. Okej. Nej, så är det naturligtvis inte. Nej, jag tror inte det är löst på något sätt. Utan världsmarknadspriserna på vete, om vi tittar på det, så har vi en extrem ökning från början på det här året, eller februari, mars, efter krigets början, då man direkt såg att nu kommer veteexporten från Ukraina och Ryssland att pressas ner och kanske stoppas helt. Och då blev det en stor effekt på världsmarknadspriserna. Sen från juni i år så har priserna sjunkit någonstans i krokarna runt 15-20% ungefär. Och det hänger ju samman med dels att man har en bättre skörd än vad man hade tänkt sig från början. En lite pikant detalj är ju att man presenterar att i Europa har vi bättre väder än vad man hade prognostiserat, och därför får vi en något bättre skörd. Det vill säga, värme, det har varit varmare än vad man trodde. Och det är ju någonting, ja, som annars beskrivs som oerhört negativt i tidningarna. Exakt. Men det har blivit bättre. Men och hela prognoserna för skörden där man började i slutet på juni och komma fram
skördeprognoser från USA och även vissa delar i Europa, så såg man att här kommer vi inte att få en dålig skörd, utan vi kommer att få en ganska bra skörd. Åtminstone väl normal skörd och lite till. Mm. Och då började priserna röra sig lite grann. Sen har man en naturlig prisförändring neråt på världsmarknadspriserna i samband med skörden just. Och det är en lantbrukare jag pratar med och säger att då, i och med att man kommer igång med skörden, så blir det en stor tillgång och då sjunker priserna naturligt. Så att det finns en naturlig effekt i den här sänkningen också. Mm. Och vad det tar vägen sen, det vet man inte annat än att i januari, februari så blir det dyrt igen. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd. Och hur är det med då den här uppgörelsen som gjordes mellan Ryssland och Ukraina, att man då ändå skulle ut med ukrainsk och rysk förbi, alltså de här sanktionerna la man ju ner då i samband med detta, vilket då väldigt undangömt någonstans står. Men det är ju i alla fall vad som skedde. Men sen dess har vi ju sett då något fartyg som har liksom kryssat runt och försvunnit under radarn och sånt där. Tror man, är det en viktig anledning till att priserna har gått ner, eller tror man på det här? Jag tror inte att det är huvudanledningen till att priserna går ner. Det lättar lite grann när man såg att man kan börja exportera ifrån de här områdena. Men det är absolut inte hela sanningen. Utan huvudgrejen, enligt min uppfattning, är ju de här andra sakerna jag pratar om. Att vi får en ganska hyfsad skörd på världsmarknaden i år. Och sen har man de här naturliga fluktuationerna också. Ja. Men jag antar att du menar det här majsfartyget som cirkulerar runt i Svarta havet. Just. Och det lär ju vara så att det har landat i Libanon, tror jag, till slut. Men den ursprungliga beställaren hade ju sagt ifrån att vi vill inte ha den här längre, för det tog för lång tid, eller av någon annan skäl. Det är dålig kvalitet skäl. Som... Ja, eller också var det någon planerad historia. Det är svårt att säga. Men skulle det, om det nu blir så att det släpper de sanktioner mot Ryssland, som då att det får en konkret effekt, att det här verkligen kommer till världsmarknaden till godo, både ukrainsk och ryskt. Det borde ju sänka priserna rätt mycket, tycker man, eller? Ja, det kommer ju säkert att påverka priset, men det är ju inte hela sanningen. Det produceras ju rätt mycket vete och annan spannmål runt om i världen i övrigt. Indien är stora producenter, Brasilien, Argentina och har de här länderna Kina. Släppt, eller tror du att de släpper sina exportrestriktioner som de satte upp i samband med att de insåg alla att det kunde bli matbrist, och sen då tänkte man ju på sig själva först och främst, va? Ja, det är klart man gör. Samtidigt så finns det en efterfrågan ute, så försöker man naturligtvis exportera också för att få in intäkter. Men väldigt många länder förser ju sig själva först, naturligtvis. Ja, alltså till skillnad från förra gången, eller förra gången man ska säga, när det blev en väldigt allvarlig kris i, åtminstone då i delar av världen. Mm. Och då tänker jag på den arabiska revolutionen, eller arabiska våren som man pratar om. Var det höst eller? Ja. Okej, men i alla fall, den var ju en funktion av just matbrist. Och den diktator som inte har tänkt lite grann själv här i det här läget, att det här är ju en konkret, det är ju verkligen att mota in råttan i hörnet, att utmana befolkningen. Om man inte har mat till befolkningen, då har de ju ingenting att förlora. Så att även sådana länder som då kanske inte har, där invånarna har råd att betala särskilt mycket för maten, så kan man då föreställa sig att de låser in den där, för de vill inte bli avsatta, de här diktatorerna. Och sen får vi som
trots att vi erbjuder mycket mer så får vi inte den här maten. Nej, men det ligger ju väldigt mycket i det naturligtvis. Det är det gamla klassiska att ge folket bröd och skådespel så håller de sig lugna. Och en hungrande befolkning är ju en potentiell risk för makthavarna, självklart. Så att jag tror alla länder eller områden med någon slags självbevarelsedrift ser till att lösa den. Sen har vi det här med konstgödseln då. Det har väl inte löst sig, eller har det? Nej, inte om du frågar lantbrukarna. Nej. För 2 år sedan så kostade vanlig NPK, det vill säga kväve, fosfor, kalium, ungefär 2 kronor kilot. Och det var på toppen uppe i ungefär 11 kronor kilot i våras. Och nu är det nere på ungefär 7 kronor. Och det här är ju en enorm kostnadsökning för lantbruket som är en av de stora orsakerna till att vi har högre och högre producentpriser. Och man brukar säga det att om man... Hur stor andel av deras kostnadsmassa består av konstgödsel? Är det en väldigt väsentlig del? Har du någon uppfattning? Normalt sett är det ju en viktig utgift. Men jag har inte exakt uppgift. Men om man nu som det har varit nu ökar priset med 3,5-4 gånger på ett år ungefär, så kan man förstå att det är en allvarlig kostnadsökning som gör att priset för att producera ett kilo spannmål ökar något kopiöst faktiskt. Och det här skedde, den här prisökningen påbörjades ju långt innan kriget i Ukraina bröt ut. Oh ja. Så vad berodde det på då? Ja, jag kan inte hela den biten, men jag vet att man hade minskat produktionen av konstgödsel i Ukraina, som var en stor leverantör, efter invasionen av, eller efter 2014 kan man säga. Om man får spekulera lite grann, kan det vara så att vissa länder som till exempel Kina har varit väldigt förutseende och skaffat enorma lager med inte bara då metaller och så som man har pratat, och att det kan ha höjt prisnivån, eller? Ja, så är det ju, inte minst på utsäde. Där har ju Kina lagt upp väldigt stora lager och köpt upp en stor del av världsmarknadsproduktionen. Tidigare. Men om man tittar på effekten av den här prisökningen på gödsel, så kan man ju se lite grann producentpriserna, eller avräkningspriserna som lantbrukarna får för sina produkter. En väldigt stor del av produktionen av spannmål går ju till djurfoder. Och om man tittar på äggpriset till exempel, så hoppar det ganska mycket. Nu har vi tyvärr ingen bild här, men jag vet inte om ni kan se. Den blåa kurvan här, det är 1 år bakåt i tiden vad lantbrukarna i genomsnitt får för sina ägg. Och det alltså går från runt 20 kronor per kilo, och så hoppar det ner till 15 och upp till 29 här borta. Så att planera sin vardag utifrån en sån här situation är ju inte enkel. Nej. Och ju högre prisfluktuationer det är, även om snittet så att säga är, ska vi säga, 10 kronor för någonting, så om du har prisfluktuationer mellan 5 och 15, så måste man ha högre marginaler i en affärsverksamhet, för det är ju en risk i detta. Ja, precis. Och det är ju därför vi har sett de här stora konsumentprisökningarna på ägg då, från runda slängar 1,50 till 3 kronor lite drygt idag för ett normalt ägg. Där har ju just produktionskostnaden för spannmål en väldigt stor del. Även om lantbrukarna fortfarande tycker att de får inte betalt för sina ägg eller för övrig produktion. Det gäller egentligen samma, för jag tog ett exempel till här.
med avräkningspriserna för gris eller svinkött. Så ser man att, och det här är en treårskurva, den ligger ganska rakt så här i Sverige. Och sen vecka 12-14 så sticker den upp och rusar iväg till från i storleksordningen 20 till 25 kronor per kilo. Mm. Och det är alltså en 25-procentig ökning. Mm. Men samtidigt har ju lantbrukarna haft ökade kostnader för sin produktion då, på kanske 30-40%. Ja, det är ju inte bara konstgödsel, det är ju naturligtvis bränsle och det är kapital, väldigt, väldigt mycket kapital som krävs med olika maskiner. Så räntan, precis, slår ju väldigt hårt. Den kommer ju också, men den är ju på väg uppåt nu kan man säga. Mm. Och det kommer ju att ge effekter senare, kanske framåt hösten och nästa år och kommande år. Så vi kan inte förvänta oss att matpriserna kommer att sjunka generellt, utan tvärtom så finns det faktorer som kan göra att det stiger ännu mer. Ja, det är ju min bestämda uppfattning att vi får nog räkna med åtminstone 20-30% högre matpriser generellt sett inom ett år. Och det är alltså trots de här goda skördarna och trots att man får ut spannmål från Ukraina och Ryssland. Ja, det är ju inte bara den tillgången, utan det är som du var inne på också energipriserna framför allt som drar iväg produktionskostnaderna för lantbrukarna. Mm. Och både el och bränsle för maskiner och så. Jag tycker och sen kommer kapitalkostnaderna ovanpå det då och springer iväg. Och du har i dina artiklar här som jag då har kikat lite grann på, så har du tryckt också på en annan faktor som då handlar om maktkoncentrationen inom matindustrin som då håller på att omvandla den här som från början var det väl någorlunda fri konkurrens till att det är egentligen bara några få spelare. Det är kanske inte monopol, men det är oligopol som då, om vi tar exemplet med socker, så kan man ju då konstatera som du säger då att det är 2 kronor som går till jordbrukaren per kilo och ett utpris på 8. Så att det är mellan händerna och distributionen står för 3/4 av kostnaden. Är det, ungefär så. Men bara en del av det är ju någorlunda rimligt egentligen. Eller vad skulle ha hänt ja, om... Ja, socker ska ju raffineras och produceras och transporteras och förpackas och säljas. Så att det är ju väldigt många mellanhänder som tjänar pengar. Men, men det jag framförallt har riktat in mig på är ju faran i att nästan alla företag som producerar matvaror av råvaror köps upp utav stora utländska bolag. Vi har framförallt 2 stycken som är väldigt aktiva på den svenska marknaden. Det ena är Nomad, det är det mindre av dem. Ett brittisk-holländskt konsortium som, eller konglomerat kan man säga, som bland annat har köpt Findus och till slut, eller ganska snart, väljer att flytta ut produktionen av frysta ärtor som har varit en stor grej från Bjuv i Skåne då, och till en fabrik i Tyskland. Mm. Och sen har vi Orkla som är ett norskt ägt också industrikonglomerat från början med väldigt många strängar på sin lyra, som har köpt åtskilliga utav våra viktigaste välkända varumärken, Felix, Ekströms, Bob, Abba, ja, you name it. De har ungefär 80 stora svenska varumärken i sin ägo idag. Och det mesta utav det vi äter ägs inte, eller produceras inte, av företag som ägs av svenska industrialister. Och det tycker jag är ett problem, eftersom då tappar vi makten över matproduktionen i Sverige. Ja, vad skulle hända om vi nu fick för oss att bli självförsörjande på mat igen? Hur mycket skulle det kosta och skulle det vara ens genomförbart? Ja, det är väl tveksamt om vi skulle kunna bli helt självförsörjande. Beror på vad vi vill äta för någonting.
Potatis och sill antagligen. Potatis och sill, ja. Då får vi köpa tillbaka Abba från Arklarna. Ja. Men nej, men det blir ju svårt för svenska regelsättare, riksdag och regering, att styra en försörjningsgrad i Sverige så att vi ökar den. Mm. Om man inte har någon slags koll på de som äger. Eller kan, ja, man kan ju diskutera med utländska ägare också naturligtvis, men enligt min uppfattning så tappar vi väldigt mycket förmåga att styra hela den här processen när det gäller matproduktionen. Mm. Och två bra exempel på det är ju Findus produktion av ärtor. Det låter som en lite udda grej, men man producerar alltså 35 000 ton frysta ärtor om året i Bjuv. Och den fabriken la då Nomad ner och så började man odla 5 000 ton per år i Dalsland istället. Så man ersatte en sjundedel av det här. Och sen har ett annat företag tagit upp produktion i Skåne och producerar numera 20 000 ton ungefär. Så vi har ersatt 35 000 ton med 25 000 producerat. Så vi har tappat 10 000 ton som vi kunde exportera och få exportinkomster till Sverige för. Finns det en motsvarande förändring neråt även i jordbruksledet, att de då lägger ner ärtor därför att det blir dyrare för dem, eller de får inte samma pris, eller hur? Vi har ju haft en väldig koncentration av jordbruksföretag i Sverige. Vi har ju tappat otroligt många jordbruksföretag. Och ända sedan 90-talet eller 80-90-talet så har vi haft en omfattande våg av uppköp av framförallt stora jordbruk och även av mindre naturligtvis. Där man koncentrerar och slår ihop till jättestora enheter och i vissa fall med stora svenska men även med utländska ägare. Mm. Nu har man de här tre stora som alltså ICA, Axfood och Coop, de svarar för 94% eller sånt där, ungefär så. Ja. Det är ju en alltså det är ju ett de facto oligopol. Har man inte, du skrev dessutom att det är lite så att EU verkar se det här som en positiv utveckling trots att man har ett regelverk som säger att man ska verka för konkurrensbegränsning. Det här går ju inte ihop. Alltså att mot konkurrensbegränsning. Det borde ju ändå vara prövat av Konkurrensverket när man slår ihop ännu större såna här. Axfoods uppköp av Bergendals till exempel. Bergendals ägde ju Bergendals Food som i sin tur skötte leveranserna till alla Citygrossbutiker och ett antal, jag tror det var 42 andra stora butiker runt om i Sverige. Och ett par andra mindre kedjor som man har. Och den rör verksamheten, hela den distributionsverksamheten köptes av Axfood. Det blev klart förra året eller i år, jag kommer inte ihåg vilket nu. Mm. Och den affären godkändes av Konkurrensverket. Mm. Så att men hela den här situationen, hur kan den göra? Ja, kan det, man göra det? Det är en bra fråga. Ja. Vi får gå vidare till en lite annan fråga. Jag tyckte det var intressant att du också hade det här temat hur det finns stora globalister som köper upp jordbruksmark över hela jorden. Vi har ju hört talas om Bill Gates bland annat. Men du hade en siffra på det. Han äger fortfarande bara 1% av USAs jordbruksmark ungefär. Ja, Bill Gates har jag inte varit inne på. Nej, det var inte du som skrev. Nej, det var nog Christer Eriksson tror jag. Ja, det kanske det var. Om det. Ja, men om men det bara är 1% så kan vi ju säga att det här är ju uppenbarligen en utveckling som, ja, vi kan ju välja att se glaset som halvfullt eller halvtomt. Det är ju trots allt fortfarande så 99% kvar. Det är 99% kvar, men det är en utveckling som trots att du har då den här enorma maktkoncentrationen i konsumentledet
så har man fortfarande mer av detta att förvänta sig, för kontrollen i varje enskilt led håller nu på att övergå i de här riktigt stora maktkoncentrationerna. Ja, nej, men så är det ju. Och det är ju inte bara Bill Gates. Du har ju de här två riktigt stora konglomeraten Vanguard och BlackRock, som är enligt uppgift som jag i och för sig inte har fått någon exakt verifiering på, men det låter som att det stämmer. De har köpt upp enorma mängder jordbruksmark i Ukraina. Och då handlar det om typ 15-17 miljoner hektar. Och det är otroliga mängder. Det lär vara ungefär lika mycket som Italiens hela jordbruksmark. Och om man tittar på de här två företagen så har de en enorm spridning. Man har en enorm ägarmakt runt om i hela den här matägarbranschen. Man sitter i bland de 10 största ägarna i båda två i Axfood. Man sitter bland de 10 största ägarna i Food Hills då, som startar den här nya produktionen av ärtor i Skåne. Man har inte jättestora poster, men man sitter på bland de 10 största, som man har skaffat sig kontrollposter runt om. Och dessutom, det är inte de som producerar ärtor, utan det är ett annat bolag i den koncernen, Fodils Fastigheter AB, som köpte hela den anläggningen som Findus hade. Och den verksamheten sysslar ju med logistik i stor utsträckning. Och de här två företagen har också köpt andra stora, riktigt stora logistikanläggningar runt om i Sverige och i väldigt många andra länder också. Så man har en enorm expansion på hela det här området, och det är en maktkoncentration som man verkligen kan ha synpunkter på faktiskt. Sen vad de gör av det kan ju vara så att de gör någonting bra av det, men det kan också vara så att man gör någonting annat. Ja, alltså, tittar man på hur alternativmedia beskriver det här, så är det ganska uppenbart vad vi tror. Men om man tittar på hur etablerad media skriver om det här, så jag såg en enda artikel, eller i och för sig det är någon uppföljare på vad som hände i Sri Lanka, där den här korrumperade diktatorn alltså flyr till Maldiverna till slut. Men den här förändringen som då var den utlösande faktorn, den beskrivs ju inte förrän längst ner i artikeln. Och det är ju att han införde ju ett generellt förbud mot konstgödsel. Och då, när det står detta, så står det förvisso också att konstgödsel leder till en dubbling av avkastningen. Jo. I runda slängar. Och så skriver man ingenting mer. Och det är ungefär det som jag skulle vilja säga gränssnittet mellan alternativ media och etablerad. Att du får faktiskt skriva så mycket, om det är undangömt lite grann så där i alla fall. För de som då läser det här har i dagsläget uppenbarligen inte den mycket, mycket triviala slutledningsförmågan som krävs för att då också konstatera att detta leder alltså till en, om det skulle genomföras i global skala, så leder det till en halvering av matproduktionen. Och mer än så, därför att lönsamheten blir ju så dålig så att det är ännu mer mark som läggs i träda. Och det i sin tur, ännu mer förbjudet att då nämna, men det leder ju faktiskt till att halva jordens befolkning inte längre har mat. Så enkelt är det. Och de där enkla slutsatserna, det är de man inte får säga, va? Jag tycker på något sätt att det här temat som vi nu pratar om, det är, om det är någon som tvivlade på att det fanns någonting som heter ondska bakom det som pågår, så skulle jag säga att det är bortom naivitet att inte förstå att det är ren ondska som gör att vi hamnar i att de vill att vi ska hamna i detta. Det här är ju då Holland, den här rutte som sitter där i det här World Economic Forums nätverk av vad man kallar då Food Innovation Hubs,
som då sprids över hela jorden, vill man ju dra in de här konstgödsel med då skäl som då är de väldigt dubiösa. Men vad som händer när man gör det, det är ju att mark läggs i träda och att den blir billig. Och då köper de upp den. Mark blir ju rätt billig också i ett land där det är krig. Så är det. Det är ju någon som måste kunna dra de slutsatserna och det och konstatera att det här är det svårt att få ihop det här med pandemin och alltihopa, att det skulle varit ondska. Ja, men det här kan ju inte vara så svårt, eller? Jag tycker att vi får stanna med det. Tack så hemskt mycket, Olle, för att du kom och hade jättemycket intressant information. Tack för det. Det var bara kul.